frågor. Ja, Martina Törn, hemmapremiären avklarad. Hur känns det här? Det känns riktigt skönt med 2 poäng. 2 raka nu, så känns riktigt bra. Vad tycker du gjorde att vi vann idag? Nej, men vi sa det precis där inne att vi krigade hela matchen och det var att vi höll ihop kollektivet som gjorde att vi vann. Okej, okay, och vad tittar vi framåt nu då? Vi möter Lugi på söndag. Ja, vi satsar på 3 raka. Nu ska vi njuta ikväll och så blir det nytt fokus imorgon. Låter bra. Ja.